Jag kände mig helt värdelös liksom. Jag kände att det fanns inget kvar som jag kunde... Jag tappade allt hopp liksom, om att jag skulle kunna leva ett liv som jag ville. Så här. Jag har typ blivit mer till för mig själv. Alltså så här. Jag är inte så utåt längre. Eftersom jag har haft det så pass mycket hela mitt liv så har jag ändå på ett sätt vant mig att kunna leva med det lite grann. Alltså jag minns ju hur jävla illa det var. Och jag ville liksom absolut inte uppleva det igen. För när folk lär känna mig brukar de bara, ah, ja men vad dessa ord du typ pratar hela tiden och är jättehögljudd liksom. Och typ så, makes a lot of jokes, that's cool. She's antagligen pretty happy about herself. Tjena, jag heter Edvin, jag är 20 år gammal. Ja, jag heter Alice, jag är 18 år. Jag heter Emily och jag är 18 år. Marcus heter jag, Nils Marcus Karlsson. Ja, jag heter Vanessa Grundström, jag är 21 år gammal. För det mesta har det varit externa saker som kommit i samband med att jag haft en tuff period. När jag kom tillbaka från England till exempel så var det att min moster som varit typ som min syster, hon dog och det tog liksom jättehårt. Och sen samtidigt så blev jag dumpad av min första pojkvän och sen samtidigt så var jag i hela den här, vad ska jag göra nu när jag är tillbaka från England, när jag hade hoppat av från natur. Och då var allt det i samma klump och det fick mig att må jättedåligt. Man kan säga att för mig började det vid... 19-20 års ålder. Så jag har tagit tabletter mot det under många, många år. Och sen nu en period sen förra februari ungefär. Och liksom fått att jag går igenom en depression skulle man väl säga. Det har kommit och gått i princip hela mitt liv. Det har varit olika grejer, olika saker som har hänt. Framförallt min pappas bortgång som står mig väldigt nära var det den största anledningen. Förra året var det väldigt mycket, mådde jag väldigt dåligt. Alltså jag hade det rätt motigt mellan att jag var 20 och 30 år egentligen. Alltså det gick upp och ner men det var mycket motgångar som jag inte kunde hantera. Så jag var rätt deppig. Så när jag var runt 30 eller någonting så var jag sjuk. Alltså det var mest att jag var förkyld och febrig och så hela tiden och svag. Och det var som att jag aldrig kom ur det. Jag fick allt som gick liksom. Och det var rätt knäckande för att det innebar att det var mycket man inte kunde göra. Och då till sist så fick jag någon sorts utbrändhet. Som gjorde att jag ramlade ihop. Alltså, jag hade ett jobb som jag hoppades skulle ge mig någon sorts karriär. Men istället så orkade jag ingenting liksom. Men sen är det även väldigt höga krav på mig själv. Liksom i livet att lyckas och komma någonstans. Ibland så sätter man ner sig själv när man inte riktigt är där man vill. Är jag tillräckligt bra för att göra detta? Jag är efter alla andra. Liksom alla andra är typ så 3 år yngre än mig. De vet precis vad de vill göra. Jag är 21. Jag vet inte vad jag vill göra. Och bla bla bla. Eller jag vet men typ så. Jag vet inte om jag gör det lika bra. När man presenterar sig för nya folk. Ja, jag är Vanessa. Jag är gammal och du. Jag är 21. Ja, pluggar du på Malmö universitet? Nej. Jag går i gymnasiet, de bara, va? Men jag är också 21 och jag har köpt min lägenhet, liksom så. Och det blir mycket. Man blir aldrig riktigt av med det, så jag är ju frisk, men man ser fortfarande spår av det liksom, i ens liv. Nej, men det var när jag var 14 eller 15 så började jag få ätstörningar och tränade väldigt intensivt, så jag hade... Otorexi och anorexi. Som sen så blev det till en depression som ledde till självskadebeteende. Och det pågick typ så här 2 år kanske. Jag kommer liksom, jag har inte så här någonting som hände så jag blev deprimerad liksom. Utan det var, jag har alltid haft känslan att jag alltid har varit det. Eller går ju i vågor såklart, men jag har aldrig haft en period, en lång period där jag har mått bra.
Jag kommer ihåg att jag var på BUP typ i fyran. Och då fick jag så här förklara hur jag mådde. Och det är typ det första minnet jag har. Från att jag mådde dåligt. För att du så här, alla märkte av det fast typ inte jag själv. Så här, i skolan. Det var ju verkligen så här lite som behövdes för att jag skulle bli skitirriterad eller skitarg eller ledsen. Ja, alltså mina föräldrar, de misstänkte ju saker, men jag var ganska bra på att dölja det. Så jag var liksom, jag försökte hålla humöret uppe med mina föräldrar och jag liksom så här åt för, med dem för att dölja det. Men de visste ju inte riktigt, så de, det kom ju som en chock för dem. Men mina kompisrelationer var definitivt påverkade. Det påverkar allting, verkligen. Det påverkar jobb. Jag presterar inte så bra som jag vill på jobb om jag inte mår bra för stunden. Och jag kan även vara otrevlig mot folk och stänga folk ute som egentligen bara vill mig väl. Man har sagt till dem, jag mår inte jättebra just nu och jag har rätt svårt att liksom maintain relationships och liksom träffa folk lika ofta som jag brukar göra. Så om, bara så du vet. Och sen har folk liksom ibland sagt, ja, ja, men det är lugnt. Och sen efter det, ja, men bryr du dig inte om mig längre? Du träffar aldrig mig längre. Och de, det är inte riktigt det handlar om. Men vissa har inte kunnat hantera det. Så har de typ försvunnit. Man känner sig dålig. Man känner att man är ointressant. Att man inte har något att säga. Och så har man inget att säga heller. Egentligen har man saker att säga, men man blir så stressad i kroppen så att man inte... Man kan inte vara här och nu. Man kan inte... Och sen så har jag alltid varit typ så här, haft problem med min vikt och haft väldigt dåligt självförtroende. Ja, alltså det är, man ser ju skit på Instagram och sånt som också påverkar. Och jag märker det liksom så här fortfarande idag. Sociala medier har ju liksom den här tendensen att man vill visa upp det som är bra med ens eget liv. Och för att få sig själv att må bättre och liksom, ja, jag har det jättebra, jag har det bättre än vad ni har, eller whatever. Sociala medier skapar en sorts yta där vi så här, där folk misstar vad man säger om sig själv med vad man faktiskt är. Och det skapar en distans mellan både människor och, men också inom en själv på något sätt, för att man blir bilden av sig själv. Alltså många sätter ju typ så här sitt värde på vad andra säger och vad andra tycker om en. Och det är väl någonting som de flesta typ så här tonåringar har. Att jag inte är värd något typ. Jag vet inte, jag typ, jag har ingenting jag gillar med mig själv typ. Så jag förstår inte varför andra skulle liksom så fall. För jag, det är inte att jag inte har kompisar, men det är bara att jag tror inte att någon egentligen tycker om mig. Typ. För att jag litar inte på någon egentligen. För att jag har alltid haft allting inom mig själv. Alltså jag har aldrig pratat så här, vad jag egentligen känner till någon. Alltså så här, lite så. Liksom det ytliga, men inte egentligen det som... Eller jag typ gömmer det för mig själv, för jag vill inte tro det. Så jag typ har... Jag förtrycker liksom mina... Varför jag mår som jag mår. Eller typ anledningar varför. Så jag kommer typ inte ihåg dem längre. Tror jag. Alltså det tar tid att förstå varför samhället är skadligt så som vi har det. För det tror jag att det är på många sätt, på jättemånga sätt. Definitivt tycker jag att svenskar är liksom så här lite mer stängda av sig. Rent generellt, de flesta är ju väldigt stängda efter sig själv och delar inte med sig av på det djupa liksom. Väldigt ytliga av oss. Det blir väldigt onaturligt när man är van vid något annat. Alltså man kan tycka det som när jag kom till Fidji att åh jävlar vad folk hälsar. Det känns lite ansträngande men sen lär man sig det och då känns det bra. Jag som pendlar varje dag säger det jättetydligt, det här klassiska bussexemplet att man sitter ensam och så blir man så här jättechockad när de sätter sig bredvid en och typ så här tycker det är jobbigt. Så att jag tror att det skapar lätt att man stänger av. Man måste, i en storstad måste man kunna stänga av folk. Men gör du det helt och hållet, då har det blivit dåligt liksom.
Och det, hela den så här, det klimatet, det sociala klimatet gör väl att folk inte heller liksom så här vill ta plats och sånt och liksom snacka om sina jobbiga erfarenheter. Det blir liksom så här en liten nedåt spiral. Att man inte är öppen med sina känslor, det är tabu att prata om sina känslor. Att då är man svag, man vill inte visa sig svag. För att vi alla vill egentligen klara oss själva, tror jag. Vi vill vara självständiga snabbt, vill flytta ut tidigt. Vi har liksom tillgång till gratis utbildning och då liksom antas man använda den chansen. Typ så, ja men du går gymnasiet snabbt, du liksom pluggar vidare direkt, sen gör ditt shit, liksom kommer in i systemet och betalar skatt. And that's what you do, det är så du ska göra så snabbt som möjligt. Och det liksom distanserar ju en själv från att faktiskt sätta sig ner, ta det lugnt, prata och vara med sin familj, prata och vara med sina vänner och liksom prata om vad man faktiskt känner. Som många underskattar, många tror att det är bara att bita ihop och gå igenom, men det är mycket djupare än så. Man hamnar i virvlar som går neråt där, ja, där det ena leder till det andra, till det tredje, och sen förstärker de varandra liksom. Det är det som gör det så jävla svårt att bryta ett dåligt, en dålig period. Liksom. Att det, man kan ta sig ur det på samma sätt för allihopa. Det är också ett missförstånd. Det är typ vissa som kan, när man har pratat med någon, ja, men jag mådde också dåligt, jag gjorde så här, så här, så här. And I felt better. Och man bara, oh, that's awesome. Jag testade det också. I didn't feel better. Alltså typ så. För när man är deprimerad så tänker man ju så att ingenting kommer, det kommer aldrig bli bättre. Men det kommer det. Så här, det är en sån lätt sak att säga också, om man får höra det kanske. Alla säger så att det kommer bli bättre, bla bla bla. Men det kommer det någon gång. Man måste bara ta tag i sig själv. Och det är svårt. För man vet kanske inte hur man ska göra. Därför ska man prata om det för att få hjälp. Alltså det är svårt att prata, och när man mår dåligt så kanske man skäms och då vill man inte prata om det. Nu känner jag mig ganska bra liksom. För det ligger ju också ganska mycket så här stigma kring det. Bara, oj, går du till psykolog liksom. Och också normalisera att det är bra att byta psykolog om det inte passar. För jag tror att det är många som är fast med samma psykolog som inte funkar. Och att det är liksom okej att byta och för ens egen skull. Och typ så här träffa nya människor så att man inte bara typ så här är fast i samma typ så här loop, att det är typ skola och sen hem. För jag försöker ju liksom ta medvetna steg att må bättre och bli bättre. Det är liksom, jag pratar ju med en psykolog, jag pratar med mina nära och kära hela tiden. Och även om det inte alltid går alltså uppåt hela tiden, så är det lite upp och ner. Men det går ändå som en allmänhet uppåt. Jag har sån tur så att jag har haft bra folk omkring mig som har hjälpt till och pushat och verkligen funnits för mig, så det har underlättat som fan. Samt att jag försöker tänka rätt, försöker motivera mig själv, hitta delar i livet som verkligen som jag ser som betydelsefullt. Jag kände att mitt liv var kört, och det var först då jag kunde börja uppskatta saker. Jag slutade jämföra mitt, allt som hände mig, med det bästa möjliga. Istället jämförde jag med, jag hade ingenting. Så att bara träffa en kompis och ha lite kul var skitgött liksom. Så jag började uppskatta saker som man har istället för att tänka på vad man inte har. Det var en rätt så grym vändpunkt liksom. Som ändå har hjälpt mig sen faktiskt. Jag vet inte, alltså man vet aldrig vad som kommer hända. Men bara man försöker att se något ljus i någonting, så kommer det att hjälpa en på vägen till att må bättre. Så om man hittar något litet, så här, en liten tråd, då får man dra lite mer och så kommer mer ljus komma fram. Liksom. Min process till att bli frisk var ju inte clean. Alltså, jag gömde mat och sånt och jag drack jättemycket när jag skulle göra invägningar. Och även om det är liksom så här ett steg bakåt egentligen, så har det fortfarande varit liksom så här generella steg framåt. Så det är liksom okej att ha det skitjobbigt och tycka det är jättejobbigt. Och hata sin
psykolog och hatar BUP, men alltså det är en slags hatkärlek. Man kommer liksom så här verkligen tacka sig själv om man söker hjälp. Liksom med alla, bara prata på riktigt. Det är typ det, är det bästa sättet att bara börja liksom överhuvudtaget. Prata. Prata. Det är det. Ja. Skitbra, men tack så mycket Vanessa. Tack.